Eniro, Sveriges vänligaste webbhotell. Vera, välkommen. Jag vet att du vill intervjua PT. Varsågod. Hej PT. Hej. Du fick en invitation förra galan. Vad har du berättat om det? Helt enkelt. Publiken skriker döda PT. Jag sa bara, varsågod och försök. Jag fick upp någon liten tanig halvfigur. Var lite som att slå på en påse revben. Inget som helst syreupptag. Inga muskelfibrer av en explosiv karaktär. En fysisk dissekering helt enkelt. Enkel lektion i fysiologi. Den 26 december får ni chansen igen. En av er lyckliga fans får försöka mäta sig mot den fantastiska PT. Hur det kommer gå, det får vi se på annan dag. Jag ser dig i ringen med mig, PT, bättre än du. Tack, jag var fantastisk. Som ni ser, mina kära vänner, så är saker inte som de brukar vara. Kameran är annorlunda. Jag får själv sköta min egen mikrofon. Saker har förändrats. Vi befinner oss just nu på Södra Teatern. Det är någon jävla comedyfestival. Jag har tvingats ta något svart jobb för den här lilla kurden Ösnudgen. Det är inte det som jag vill göra, men det är så det är. Men nu är det dags. Annan dagen. Santa Slaughter. Stockholm Wrestling presenterar sin nya gala. Twisted Retard. Han ska gå en match. Varför? Jo, för den här lilla idioten TNT har utmanat honom igen. Vi vet alla vad som hände sist. Vi vet alla vad som hände första gången de möttes. Det blev kross, det blev slakt. Nu är det en ny match. Retard mot TNT. Jag har ingenting emot det. Hej, Vera här. Jag är på mentalsjukhuset Karsudden där Messiah har hyrt en hel avdelning för Twisted Retard. Får se om vi får träffa honom. Varning, varning! Patient 305, Twisted Retard lämnar bedövningssalen. Hej herr Retard. Går det bra om jag ställer några frågor? Du ska ju möta TNT på annan dagen. Vad har du för tankar om det? Håll det lugnt! Jag tror att det är dags för oss att gå. Faktiskt. Vakter! Jag är Stanisław. Stark Polak. Sverige. Officiell sponsor Żubrówka. 10-8
polacker. Lepszy. Bat. Tut, tut! Twisted retard. Åter en gång så gav du på Hampus efter matchen. Vi vann matchen regelrätt. Men ändå var du på honom. Det är inte första gången. Men jag kan lova dig att det var sista gången. Du plågar honom framför mig och tittar på honom nu. Jag har begärt en match mot dig. Bara jag. På egen hand. Mot dig. Jag vet att jag kommer behöva träna hårdare än jag någonsin har tränat. Och jag kommer göra det. För jag kommer en gång för alla se till och göra slut på dig, retard. Det kommer vara du och jag annan dagen på Santa Slater. Sen har vi en publikfavorit som kommer tillbaka. Manimal kommer tillbaka till Stockholm Wrestling. För vi har ju en man som har varit ostoppbar. Och hans namn är Döden. Och nu kanske han äntligen får lite motstånd i sadism. Motstånd i ondska. När Manimal med Ilse Edelweiss som sin manager kommer till Stockholm Wrestling för att fira en blodig jul. Manimal mot Döden. God jul. Obesegrad krigare. Och jag ska döda alla. Det enda som kommer att leva när jag är klar är min vinnarsvit.
Och nu ska jag möta Manimal. Det hårdnackade kampsvinet. Hälften man, hälften gris. Jag skiter i vilket. Jag har vässat kniven. Och den 26 december på Satanic Slaughter, då är det dags att slakta julgrisen! Stanislav, sponsor av officiellt. Ocean 10 polacker, starkare vatten. Ryt! Alltså, jag tvingas nu själv och stå och välja ut ljusen som vi ska ha till Stockholm Wrestlings nästa gala, Santa Slaughter. Själv tvingas jag stå och göra. Jag kan för fan ingenting om det här. Men det jag kan någonting om, det är att boka matcher. Vi har Vasastans finest, Ken Malmsten. Och han ska få möta er lilla favorit. Och jag vet inte varför ni tycker om honom. Men det är den polska svartjobban Stanislav. Toot toot! Nej, nej! Annan dagen så är det över, Stanislav. Julklappen kommer lite sent för dig. Men det kommer bli en spark rakt i ansiktet, courtesy av Vasastans finest. Med, jag vet inte, några hundra röster ligger Stanislav. Vem fan är Stanislav? Stanislav, han är en svartjobbare. Han jobbar backstage, han plockar burkar, han tvättar upp spyor, han tvättar upp piss på golvet. Stanislav är inte ens i min division. Vi utövar inte samma sport. Han har ingen chans mot mig. Ta dina, knäcka ryggen på dig, bryta sönder i två delar, ta dina jävla vodkaflaskor från Minsk eller vad fan du nu kommer ifrån, köra upp dem i arslet på dig till halva etiketten tills det sprutar vodka ur öronen på dig. Fattar du? Du kommer inte leva därifrån. Du kör. Vi ses. Ja, Söder, Södermalm säger jag. Hittar du hit eller? Hallå där, vad gör du för någonting? Alltså,
Mina julklappar, barnens julklappar. Jävla skit. Du, jag fick inga presenter och jag var lite. Och du ser inte klara. Ja, jag hatar barn. Och julen, fattar du det? Christmas cover. Ja jestem Stanisław, najsilniejszy Polak, co pracuje w Szwecji. And I want to know, Messiah Hagel, the biggest retard in Sweden, who I'm gonna face 26 December. Messiah Hagel, I am the biggest idiot in Sweden. You will face Ken, Kurt, Barbie, Malmsteen. Jag är Ken Kurt Barbie Malmsteen, and I have hemorrhoids and gonorrhea in my ass. I'm gonna beat that Polish son of a bitch, because I am a kurwa. No, nie wygrasz też nie. Ja jestem Stanisław, najsilniejszy Polak. A masz, a masz. A nie. Suplex. Shooting star press. Elbow drop. Headbutt to the chest. Nie wygrasz ze mnie! Ken Malmsteen, ty skurwysynu! I will do pig ham to you and bigos at Christmas Eve! Så Rangel. Rangel, min vän, hej. Hur mår du? Ni såg alla vad som hände sist. När vi möttes i ringen, när vi gjorde upp Mano, Amano, Messiah Hallberg mot Rangel. Ni såg vad som hände. Visst, Rangel, han kanske vann matchen, men vem tror ni vann kriget? Vem var skadad? Vem kunde knappt röra sin hand efteråt? Inte var det jag. Mina händer fungerar oerhört bra. Gå och fråga Wrangel vem som egentligen vann kriget. Men tala inte in i det här örat, för det örat spräckte jag trumminan på. Gå och fråga honom, men tala in i det örat. Messiah Hallberg ger sig inte, Wrangel. Messiah Hallberg vinner alltid, till vilket pris som helst. Santas låter på annan dagen. Så kommer du få uppleva presidentens surprise. Nu, min vän, är det dags för Messiah Hallberg att gå upp och underhålla den här pöben på Södra Teatern. Det är sånt jag gör. Du hör, de ropar Messiah Hallbergs namn. Vi ses på annan dag, Rangel. God jul. Då är det dags för showtime. Vid min sida har jag Wrangel. Wrangel, president Messiah Hallberg har lovat någon överraskning till dig. Vad har du för tankar om det? Vad tror du att det skulle kunna vara? Vad jag tror! Messiah Hallberg! På senaste galan fick vi alla se hur finkalibrig din ryggrad var när du flydde från ringen.
Jag är långt ifrån färdig med dig. Vedergällningen kommer serveras kall. Och när det väl serveras kommer jag bjuda dig utvalda delikatesser från krigskonstens dignande smörgåsbord. Och vilket motstånd du än ämnar sända mig kommer att mottagas med rykande varma servetter. Det kan du ha jävligt klart för dig. Tack. Tack så mycket. Ja, jag är Stanislav. Sponsor Żubrówka Góra. To ty się tak kurwa śmiejesz? To ty się tak kurwa śmiejesz, simplinie się na mnie? Śmiejesz się na mnie, ty... Chuje jeden, ty... Ty pierdolisz tu na tej kurwa zada! Kvällens huvudmatch, kvällens main event. För första gången i Sverige kommer det europeiska titelbältet att sättas på spel. Vi får hit den europeiska mästaren Chaos. Och han kommer för första gången till Sverige, inte till Malmö, inte till Göteborg. Han kommer till den kungliga huvudstaden. Varför? För att er president såklart har betalat väl för det. Vem ska han då möta, undrar ni? Han kommer få möta en man från Sveriges rövhål, Hisingen. Han kommer få möta en man vid namn Conny Meisel. Och jag lovar er, det kommer bli den bästa matchen i svensk wrestlingshistoria. Tack vare Messiah Hallberg, men framförallt tack vare Chaos, mästaren mot utmanaren Conny Meisel. Missa inte det på annan dag. Ska bli svenska alltså. Det var inte så jävla illa pinkat. Nu vill ju folk gärna höra ditten och datten om hur jävla illa jag tycker om Chaos och pay-per-view och allting. Men det är nöjet från inte. Det är faktiskt så att jag har träffat killarna på ganska många tillfällen runt omkring i wrestlingvärlden. Och jag gillar båda två. Går bra. Men nu är det här professionell idrott det handlar om. Mina personliga åsikter och vad jag gillar och inte gillar, det spelar ingen roll. För det finns någonting jag gillar bättre än två jävligt goda danskar. Det är flera kilo guld och läder och dra runt buken. Vem vet, annandag jul på Drottninggatan 81. Då kanske det blir så att Conny helvets jävla skitmejsel drar en sväng förbi pantbanken. Så vi alla kan ta oss ett gen på min bekostnad. För det bältet, det ska bli mitt. Så var det med den saken. Så! Annandag jul, Drottninggatan 81 i Stockholm. Välkomna ska ni få se den nya europeiska tungviktsmästaren i professionell fribrottning krönas.
pay-per-view. Ja. Ja, det går fint. Har du kørt, vi skal til Sverige? Ja, nej, det er ikke Malmö, det er Stockholm. Stockholm. Ja, du ved, det er sådan den by, der ligger tæt på Finland. Jeg tror faktisk, den ligger mere i Finland end i Sverige. Ja. End jul. Ja, jeg ved det godt. De holder vist ikke jul i Sverige. Jeg tror ikke, de fejrer jul overhovedet. Okay. Du skal møde en, der hedder Conny Meisel. Nej, det er ikke en pige. Du ved, Conny Meisel. Conny. Jeg ved godt, det er pigenavn, men det er ikke en pige, du skal møde. Ja, Conny Meisel. Om det er europamesterskab. Ja, det var et af kravene. Du skal forsvare dit titel. Ja. Nej, det er ikke en pige, du skal forsvare imod. Det er Conny Meisel. Han er åbenbart en af de hårdeste wrestler, de har i Sverige. Ja, jeg ved godt, det er lidt oxymoron, at sige hårde wrestler i Sverige, men... Ja, ja. Men anden juleland. Ja, det er fint. Ja, vi ses. Conny Meisel. Europamesterskabet mod kaos. Stockholm Wrestling. Jeg har set kaos en gang før. Men meget kort. Næste gang, så skal jeg møde Conny Meisel. Om Europamesterskabet. Godt nok Conny Meisel i pigenavn, men han er en hård mand. Men det er ingenting i forhold til, hvad kaos han er. Så anden juledag, der kommer kaos og Mr. Pay-Per-View til Stockholm Wrestling. Og jeg garanterer for, at vi kommer hjem med Europamesterskabet, og der bliver intet være tilbage af Conny Meisel. Intet.